Man har ju varit med om en del festivaler då. Varje festival har ju sina dragplåster som drar. Det blir inte bra. Som Woodstock till exempel, där var det ju... Här är det ju Harry. Alltså shit vad jag väntar på Harry. Jag har varit så jäkla spänd så jag är nära på att läste boken istället. Men Tony, han bara, nej! Läs inte boken! Filmen är alltid bättre än boken. Harry Potter och dödsrelikerna del 2. Världspremiär på bio onsdag den 13 juli. Välkommen till sommarens största festival på bio. Jag litar på Tony. Gör jag.